men fan, det var bara sånt där. Helvetes jävla skit alltså. Ah, flör snart. Jag tar den där. Nice. Usch. Ser du det? Ja, det får räcka. Så. Customize. Usch. Nej, jo, nej. Vad har den för... Nej, för i helvete. Okej, jag måste döda 20. Okej. Härligt. Perfekt. Åh, det här är min favoritbana alltså. FBI, open up. Ah, jassa! Fuck! Lite onödigt var det. Precis kommit in i... Åh nej! Fan tror de att de gör? Kan ju fan inte ta vår chef för fan. Se på något dåligt då. Ja, det ser jag. Perfekt. Fel knapp. Peace. Okej, så jag tror det var typ så. Ah, fuck. Ja, jag kommer. I am coming. Fuck off, tack. Jag är så jävla tvungen alltså.
kommer, jag vet att jag kommer dö av honom. What the fuck? Åh, helvete. Oh. 2 i score, jättebra Jonte, jag har inte sett någon jävel. Jättebra med. Gud, kom igen nu Jonte. Hitta personer och radera dem från spelet. Visa mina moves! Bra. Bra. Men jag hade honom i mitt jävla skit när det skjutit. Var ingen bil, var ingen bil, var ingen bil, utan var... person, ja. Men jag hade den, jag missade den. Hoppa in i Metro istället, mycket roligare. Ja, den där personen är BDS. Härligt för den personen. Jag föredrar det inte om man säger så. Kom hit. Oj. Det är jättebra. Vad vet vi här? Vilken smid din jävel. Nej, kan du flytta på ditt feta arsle eller? Såklart så överlever han också. Åh nej. Det här är inverted. Ja, det här kommer inte, det här kommer inte se kul ut. Var ärlig. Jag ska göra mitt bästa. Jag gjorde ingen damage bra. Kul. Jag hade dött annars. Whoops. Men fan. Ja. Hoppa in i Metro så det är så mycket roligare. Eller Locker. Eller Seed of Shanghai, den är också kul. Men, jag skit på honom. Nej, den är kul. Jag var svårt. Ny, dålig. Suger.
Den är också kul den där. Den där är så där. Den måste man vara på sniper. Var bra på sniper med. Yes. Nu kommer jag på bra. Nu jävlar. JG. Jag kör splitter där också. Jag ska få se om det är någon weak point. Ah, jag hade fel kanon, det är kul. Flytta på dig din feta gris. Oh fuck. Åh nej. Den vill jag ha. Den är kul. Jag suger på det här just nu, känner jag. Jag är trött i kropp. Jag är trött i... Jag var trött i, känner jag. Nej! Tack, nej. Det är kvar där. Fyra. What bet you did? Suka blippet. Oh, headshot. Kill assist. Ja. Fegis använder granater alltså. Kan du inte bara försvinna? Fan alltså. Fan fegisar alltså. Kolla här. Bra där. Det är fan, vad fan det här, vad fan. What? Nej. Har du någon plan? Kolla här, du kör här. Drar honom. Jag kör kontroll och ser bara... Vad är det sådär? Ska vi se... Nej, jag tror fan på min plan har gått. Den är till bäst och ser bäst ut och är bäst. Fick en. Även om inte kom någon. Men jag visste att han var där! Jag hade skjutit ingen på honom. Han fick precis... Snälla,
skåd alltså. Där, tack, tack. Men snail, jag är död, jag kan inte göra någonting. Jag förstår inte vad fan jag fastnar på. Yes. Perfect plan liksom. Jag tror det var min bush som gjorde det. Vart är det nu? Nej, nej, borta! Ja, de kan fucking hitpika. Ja, för fan, för de är ju så jävla bra. Jag ska slå bort ett berg och bara nej, det gör vi. Jag kan fan inte prova. Och så är det någon som kör shotgun. Och så är det såklart någon som kör shotgun. Fy fan vad kul. Han är så jävla mogen av sig. Han kan inte köra mot något annat för han är bra på något annat. Två kan köra den leken, min jävla as. Jag måste bara skaffa mig ett shotgun kanske. Ja, men då får jag väl... Jag är större än folk alltså. Kul spån, kul fucking spån. Åh nej, jag börjar få mitt Battlefield beteende. Jag bara skriker på varenda sak jag gör i spelet. Blir attackerad och händer. Kom nu. Fan, ingen kommer ihåg en fegis. Hur kan de sluta använda mortars? Det är effektivt kära mortar, det vet de va? Det är bara för noobs. Nej, det är inte för noobs. Det är tråkiga jävlar som köpte. Fucking shit, man. Aj. De här kan man gå ner. De är kul. De är kul. De här stör. Jupp. Säg att du hjälper mig, jag vill inte vara ensam. Nej. Jag vill göra någonting att det ska hända.
Så det första vi gör. Fan vad feg. Kan du sluta eller? Du är så jävla tråkig. Hur fan kan det vara fia? Mitt lag är det dummaste jag har kört. Åh nej. Kom nu boys, hur kör vi? Hur kan han se mig och dig? Men hur kan han... Ja, men jag får panik för att de kan träffa... Ja, men... Såklart han är under 40 också. Kan jag få... Och jag har så svårt att hitta öppningar just nu. Nej. Fuck this alltså. Men kan någon hålla eller? Hallå? Hur? Där. Är det helvete? Men hur fan kan vi slippa förbi folk så lätt? Det är beslutet jag har vissa lag. Ja, jag fucking visste det.
Fy fan vad utspelad. Tror du kunde döda mig på utan här eller? Nej. Jag har ett IQ på 2000. Ibland. Ibland på 2000. Och det var bra och dåligt. Det är bäst. Kommer en granat precis när jag ska lägga den. Måste ner. Men hur kan han... Jag träffar med varenda jävla skott, men jag får inte död på honom. Ja. Bara bli bättre på sikten och det jävla as. Vad är den här? Kul, ingenting, du kör hellre med den där. Nu får jag nästa vapen. Jag har helt den här ens. Känns ju pressen bara för att det är kul. Understand this shit. Men jag förstår inte. Jag får ut en fucking RPG och en jävla granat och ingen av dem fucking dör. Hur är det möjligt? Sort ser du. Vad ser du ens folk? Vad gör du? Vad är du hack? Dödar han någon så ska jag fan rapportera. Börja. Va? Vad gör han? What the... Ja, det där var hackare. Kan jag få min? Tack. Ser dem. Svar dem. Jävla mortar helvete alltså. Fan, jag blir död av honom. Låt mig komma in mot honom. Så, tack.
Sit the fuck down with me. Where the fuck is he, man? You think you can? Oh nej. Fan! Snälla! Din fegis! Han har ingenting bättre för sig själv att göra. Nej, jag är ju faktiskt proffsspelare också. Jag vet inte om det. Man kan få kills, men... Och så stannar du. Kan du skjuta eller? Nej, vänta, jag suger ju så jävla mycket alltså. Försöker hjälpa till, men jag vet inte om fan jag ska köra. Men hjälpa till. Klagar du tar det så blir det bara fucking helvete. Brinn hela jävlar. Nästan som du har fått superbil. Kom igen då, boys. Personliga medic. Kom igen nu. Kom igen. Yes. Oops, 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 right. Deploy in 3, 2 times on. No shit. Run. Is it cool if we run like this? Have I not? Do it like a rally. So. Friendly up. Men hur går det?
står det där att jag... Hitboxarna kan bli lite bättre. Förstår man inte på. Nej, men! Det är kul. Really kul. Ja, men hur? Ja, bra. Fick jag inte honom. Förstår man inte att det var redan där nu. Alltså, nu jävlar. Nu ska jag, det var hicklig. Kör flashbacks. Kul. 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 Jag älskar det spelet bra. Nej, nej, nej. Det är han. Nästa lag också. Nej, jag visste det. Jag visste det. Där vill inte jag vara nära just nu. Kommer inte jag. Men hur fan? Det där, jaha, det var någon som, jag trodde alltid det där var en shotgun man ska. Jag förstår inte när man, yes, det var inte där riktigt som. Jag förstår, det är bara ursäkt för att jag flyr sikten. Det är en sniper, det är jätteskönt. Spring, spring boys. Så, kan man få dig granat? Varför får inte jag några kills? Nej, jag vet inte. Nu kommer de pusha. Ta den där. Ta den här. Ska vi slå? Kan hjälpa.
tog den där för laget upp. Tog den där riktigt för laget. Jag stoppade upp på dem så att de dog ur granaten. Ska jag inte hamna i krig för att få bajs. Tillbaka så ska jag sprida lite bajs tillbaka. Hej! Känns det för att smaka egen medicin? Skia! Kom igen, boys. För gärna reviva. Jag skulle nog dö om jag skulle
kan man få en. Alla tror att de är så jävla bra när de kör kyrkan. Hur kan de ha flagga? Men... jag blir så irriterad på de här lagen alltså. Spelar det här smart. Men... hade du inte skjutit, hade han inte upptäckt oss, din feta fan. Du är så dum i hela huvudet. Alla kör med shotguns, alla kör med shotguns, det är så jävla kul. Alla fegisar alltså. Så jävla fega folk är just nu för tiden. Jag gissar på att han sitter där. Det är där. Oh! Nice. Så.
Nej, faktiskt.